1172. Du har ett snöre som är 120 meter lång. Du delar snöret i lika långa delar. Hur många delar får du om varje del är 10? Så jag vill ha 120 meter dividerat med någonting. Så får jag 10 meter. Så är det. Hur många delar har du? Så har jag 12 då. Eller tvärtom, ni kan göra så här. 120 dividerat med 10. Så får jag 12 meter. Nej, 12 stycken. Meter där, meter. Ja, det är bättre den här sista. 12 stycken får man. Hehe. 12 stycken. Den här är bättre som sagt. Vi gör likadant i B. Det här är A. Kanske en annan penna. Så att B. Där har vi 20, 120 dividerat med 2 meter. Så har vi 60 stycken. Så om man delar den i 2 meter varenda så har vi 60 stycken. C. Här C. 0,5. 120 dividerat med 0,5. Så får vi med 10 där, med 10. Eller med 2, det går bra också. Jag ska visa sen. Med 10 där. Så har vi 1200 dividerat med 5. Så har vi 20, nej 2. Sen 24, 240. Eller ni kan göra så här också. 120 dividerat med 0,5. Jag vill göra den här till 1 om det går. Det är 5, så jag kan dividera med 2, så har jag 1 då. 0,5 gånger 2 är 1. Så jag kan göra här också. Så har jag 240. Det är upp till er vad ni vill. Men om ni vill använda den som ni har lärt er i division av tiondel och hundradel, så den här är okej att använda. Sen vi har D. Har vi D. 0,1 meter. Så har vi 120. Dividerat med 0,1. Det här nu kan vi göra med. Multiplicera med 10. Multiplicera med 10. Det är 1200 stycken. Ja, stycken allihopa här. Stycken, stycken, stycken. Så.